De var två mycket olika gudfäder på varsin sida av Atlanten. Teflonbossen John Gotti var en fräck New York-gangster som utmanade myndigheterna att försöka ta honom. Totorina kom från den sicilianska landsbygden och föredrog att verka i skuggorna. Det skulle komma att behövas helt olika strategier för att få dem inför rätta. I USA var brottsbekämparna outtröttliga i sin jakt efter Gotti. På Sicilien krävdes det en folklig revolution för att Rina skulle hamna i fängelse. John Gotti hade alltid varit en våldsam och hänsynslös buse. Henry Hill satt i en bar när han för första gången kom i kontakt med den då tonårige Gotti. Gotti hade brutit mot en av maffians oskrivna regler. Våld får bara användas när det inte finns vittnen. He walks over, apologizes to me. I'm fucking blunt all over the place. That was the first time I had ever seen him. He had a fucking long black top coat, leather top coat, you know. I mean, he just looked the fucking part of a, you know, of a fucking gangster. Gotti var uppenbarligen inte rädd för någon. För Henry Hill var detta ett tecken på att Gotti skulle nå toppen. He was a man on the rise. He was, you know, he had his own crew. You know who he was going to be somebody, you know. You just knew it. I mean, he had that presence. Men en man stod i vägen för Gottis klättring. Paul Castellano. Han var överhuvud för familjen Gambino. Den mäktigaste maffiafamiljen i hela USA. Castellano var en skurk av den gamla skolan. En mafioso som dolde sina brott bakom en respektabel fasad. Paul wore two hats. He could mingle with lawyers, real estate, businessmen and developers, doctors, talk their language. Then he wore his Gambino family hat and he could sit there and discuss why this guy's got to get killed and say okay, he's got to go. För att bli boss måste Gotti eliminera Castellano. Men Gotti var inte ensam om att vilja få bort honom. 1983 hade president Reagan förklarat krig mot den organiserade brottsligheten. Målet var maffians styrelse, en grupp män som kallades kommissionen. Paul Castellano var en av dem. Under de nya hårda antimaffialagarna kunde man åtala Castellano och de andra bossarna som medlemmar av en kriminell organisation om man bara kunde bevisa att kommissionen träffades. Kommissionen var så hemlig att det enda bevis FBI hade om ett genomfört möte var från 1957. Men så, i maj 1984, fick FBI-agenten Joe O'Brien ett samtal från en mullvad inom maffian. He informed me that there was going to be what's known as a mafia commission meeting in a couple of hours. I didn't believe him, to be honest with you, because this was pretty much unheard of. These guys cannot afford to meet. That could be very incriminating to them.
Om FBI kunde få bilder på detta möte skulle det kunna hjälpa till att krossa kommissionen. Det här huset på Cameron Avenue, Staten Island, sattes under bevakning av O'Brien och hans kollega Andy Curins. Huset ägdes av en släkting till en hög maffiaboss. Agenterna gömde sig i en skåpbil som stod parkerad några hundra meter från huset. Dan was right back here, right about where the white car is, right in front of the 54 there. That's about where we were parked. And we had a nice straight shot. There were no cars at that time. We had a straight shot down the street to 34 Cameron. So we sat there for 3 hours, so about 4:30. And then they started coming out crime family by crime family. Toppcheferna ur familjerna Gambino, Lucchese, Colombo och Genovese kom ut från huset. Then finally our long-awaited guest of honor, if you will, Paul Castellano came out. Castellano var bossarnas boss. It was like the king strutting out. You could almost envision a carpeted area. It was a real show of how the mob operates and mob protocol. It was very exciting. I don't know how Andy managed to keep the camera as still as he did. He used this shoulder right here as a tripod, and I just didn't breathe for the longest period of time. Castellano wasn't in any big rush. Took a couple of puffs on the cigar and got in the car and drove off. Bilderna var rena dynamiten. FBI visste att den här sortens fotografiska bevis skulle gå att lägga fram i en rättssal. I februari 1985 slog FBI till mot de fem medlemmarna i kommissionen. O'Brien och Curins grep Castellano och körde honom till FBI-högkvarteret på Manhattan. I bilen på väg till FBI-högkvarteret kunde Castellano höra nyheten om gripandet på radion. Det var början till slutet för Castellanos välde. Among those now facing federal racketeering and extortion charges are Paul Castellano, head of the Gambino family. The key to the investigation was an electronic bug. He turned to Joe, I remember, and he says, "Is that true? Is that true? You listened to my private conversations." Prosecutors say the recordings are of superb quality. You could almost hear him like groan. Agenterna trodde att Castellanos olust kom sig av att FBI spelat in hans kriminella konversationer. Men Castellano hade insett att de även kände till hans hemliga förhållande med sin colombianska husa. This was very embarrassing to him. It's a little embarrassing to us too, for that matter. He's almost like a little boy now confessing this something that he did was bad. He's not talking about it was bad that I murdered people or had on my authority people were murdered. It's I'm embarrassed because I had this relationship with this young woman who was my maid, you know, right under my wife's nose. Det skulle vara ett allvarligt avslöjande, för han hade brutit mot en av maffians heligaste regler. Mord och misshandel hör till jobbet, men man får inte vanhedra sin fru offentligt. I väntan på rättegången var Castellano försvagad. Ett maktvakuum hade uppstått i hjärtat av familjen Gambino. Ett maffiakrig låg i luften. Om New York-maffian ville veta hur ett maffiakrig såg ut behövde de bara titta på Sicilien.
Här hette maffiabossen Toto Riina, en jäckande, psykopatisk mördare från staden Corleone. Corleone var ett maffiafäste i Siciliens centrala bergstrakter och fick även ge sitt namn till Marlon Brandos rollfigur i filmen Gudfadern. Rinas brutalitet gav honom öknamnet Besten. Corleone hade det föga avundsvärda ryktet att vara platsen där de allra tuffaste maffiakrigarna föddes och formades. En av de lokala maffiabekämparna kan berätta. I mafiosi di Corleone una volta ho incontrato una persona di chinatore di mafia il quale mi ha guardato in negli occhi e mi ha detto senti un uomo per essere vero uomo deve perlomeno avere passato qualche anno della sua vita in galera. Cioè, questa è la filosofia dei mafiosi di Corleone. Cioè la galera per certi versi di cui è una sorta di battesimo di sangue, no? Rinas maffiafamilj hade tagit makten över maffian i ett brutalt krig. I början av 80-talet flödade blodet från Rinas offer längs Palermos gator. Under en 6 månaders period påträffades en död kropp var tredje dag. Palermos borgmästare Leo Luca Orlando valdes på sitt löfte att sätta stopp för denna brottslighet. 20 år efter sitt modiga ställningstagande måste han fortfarande ha beväpnad livvakt dygnet runt. Palermo was a city just living in silence and in dark. The way the citizens to avoid to be involved in these killings was to deny that the mafia does exist. Just to say we don't see, we don't speak, we don't hear, it's not our problem, they kill each other, there's no risk for us. If we don't speak about the mafia, we will never be killed. Mannen som ledde jakten på Riina var undersökningsdomaren Giovanni Falcone. Han hade vuxit upp i en fattig del av Palermo och några av hans skolkamrater gick senare med i maffian. Till skillnad från dem tog han strid för lagen, inte mot den. Från sitt högkvarter i Palermos justitiepalats hade Falcone bekämpat maffian i över 10 år. 1987 nådde han sin största framgång. I den så kallade maxiprocessen hade över 300 mafiosi dömts till fängelse och summan av straffen var nästan 3000 år. Det var det värsta slag som någonsin utdelats mot den sicilianska maffian. Men Toto Riina hade lyckats undgå att bli gripen och han fortsatte att leda sitt brottsimperium från ett hemligt gömställe. Falcone hotades även av faror på närmare håll. Han hade få vänner inom myndigheten. Befolkningen i Palermo förhöll sig avvaktande i väntan på en segrare. Falcone eller maffian. Den här isoleringen var farlig. Många andra som bekämpat maffian hade dödats av Riina. Falcone kunde inte vara nog försiktig. När han gifte sig med sin fästmö Francesca lät Falcone borgmästare Orlando viga paret. Ceremonin genomfördes i största hemlighet en lördagkväll till Orlandos sekreterares stora förvåning. Suddenly my secretary came and said, "Judge Falcone is arriving." And I said, "Yes,
let's start with the wedding. And they got married, there was no one, and they went away without photo, without friends, without members of family. It was one of the costs that Giovanni and Francesca had to pay to the fight against the mafia. Några år tidigare hade avhopparen Tommaso Buscetta varnat Falcone att Rina inte skulle sky några medel för att döda honom. Non si dimentichi che quando si apre un conto con Cosa Nostra solo con la morte si può saldare. Allvaret bakom hotet blev snart tydligt. Falcone hyrde en semestervåning vid havet, en halvtimmes bilfärd från Palermo. När han reste dit var det som om hela Palermo visste om det. Quando si muoveva Falcone, si muoveva una sorta di corteo di nozze rappresentato da più macchine, spesso si muoveva un elicottero dove lui c'era, ma che Falcone fosse lì alla Davro lo sapevano un po' tutti. Men den hårda bevakningen av Falcone gjorde ingen skillnad för Rina. En eftermiddag i juni 1989 var Falcone nere vid stranden. En säkerhetsvakt blev nyfiken på en till synes bortglömd sportväska som låg vid klipporna nära huset. När han öppnade väskan upptäckte han en mycket kraftig bombblandning. Bomben hade apterats för att explodera när väskan lyftes upp. Polisen desarmerade bomben. Falcone hade lurat döden. Strax efter det här mordförsöket samtalade Falcone med en av sina närmaste vänner i kampen mot maffian. Han gjorde en kuslig förutsägelse. Come lui diceva poi. Quando così chiacchierava senza pubblico. La mia vita è segnata. Non posso che morire così. Non posso che essere ucciso. È solo il quando che non so. I New York klämtade klockan även för den amerikanske gudfadern Paul Castellano. Medan Castellano väntade på sin rättegång lämnade han sällan sitt hem. Den här herrgårdsliknande byggnaden i den exklusivaste delen av Staten Island. Det kallades allmänt för Vita huset och Castellano levde som en president. Samtidigt förlorade han kontakten med fotfolket och missnöjet bland dem kunde utnyttjas av rivalen John Gotti. There's a lot of discontent with Castellano where they thought he was too involved in his legal trials. He wasn't running the family. It had become a family of the haves and have-nots. Castellano was making all the money. Guys like Gotti were out there starving. So there was a lot of dissension in the family. We knew there was meetings going on and there was a lot of discontent. Gotti låtsades vara en av de obemedlade för att få stöd för sin strävan att ta över. I verkligheten tjänade han stora pengar på heroin, vilket gjorde honom till hjälte i de egna leden. He had his own crew and we used to do a lot of things together. You got a lot of money, you can do a lot of things with it. And he had it. You know what I mean? And he let everybody else in his family eat off the same dish, as they say, you know? Be in the drug business. You know, do just about anything they wanted in the city. Mm.
Polisen var Gottis narkotikaaffärer på spåret. Det ökade trycket på Castigliano som därför ville upplösa Gottis gäng. Gotti visste att han måste agera. En kraftmätning var oundviklig. Den 16 december 1985 åkte Castigliano in till Manhattan för ett möte med Gotti. De skulle ses här på Castiglianos favoritrestaurang Sparks på centrala Manhattan. Castigliano och hans chaufför sköts till döds utanför restaurangen. Det djärva offentliga mordet chockade New York. Familjen Gambinos nya boss blev kändis över en natt. Gotti stod vid den här tiden inför rätta anklagad för organiserad brottslighet. Före mordet var det få utanför rättsväsendet som ens hade hört talas om Gotti. We went from having what was really kind of a not sleepy but routine organized crime case to the case of the decade. We had huge throngs of reporters outside the courthouse, in the courtroom. We had a big fish on the line. Vid rättegången försvarades Gotti av den elegante maffiaadvokaten Bruce Cutler. En syssla Cutler fortsatt med under många år. He had a remarkable insight into others, like a sense, almost a sixth sense, if you will, to size people up. Gotti kunde definitivt bedöma en jury. I mars 1987 föll domen. Gotti frikändes från anklagelserna. Vad rätten inte visste var att en i juryn hade mutats av Gottis män. Gotti stod även åtalad i två misshandelsfall och Carter var även där hans försvarare. I'll say you with respect to defendant John Gotti, guilty or not guilty? You find him not guilty. Gotti frikändes i bägge fallen. Det hade mutor och hot av vittnen sett till. Det var nu han fick smeknamnet Teflonbossen. Gotti var en mycket annorlunda gudfader. Han försökte aldrig dölja att han var en mafioso och njöt av att alla visste att den fattiga Brooklyn-grabben nu blivit bossarnas boss. He was born dirt poor. Was on the street since he's 12. Was on the cover of Time magazine in his 40s. And he took on the system. Enligt Carter var Gotti en sorts sentida Robin Hood. Någon som satte sig upp mot överheten. Jewish people, Irish people, working people, union people, construction workers, policemen. My father was a detective. Some of our strongest supporters that used to cheer for us with local police. Not because they're allowed to. But it was the alphabetized government thugs we fought. The FBI, Internal Revenue, INS, CIA, those faceless robotic government thugs that come at you and can destroy your life. I verkligheten byggde Gottis välde på mod och brutalitet. Men Gottis förtjusning över att vara kändis utnyttjades av FBI. Och det blev till slut teflonbossens fall. På Sicilien hade rättsväsendet ett annat problem än kollegorna i USA.
Den amerikanske maffiabossen John Gotti älskade att stå i rampljuset. Men den sicilianska maffians boss, Toto Riina, höll sig i skuggorna. Undersökningsdomaren Giovanni Falcone var besluten att fånga honom. Falcone ville kunna knyta maffiabossen Riina till de brott som utfördes i hans namn av hans armé av mördare. Svaret fanns i USA. Richard Martin hade en hög befattning inom justitiedepartementet och hade samarbetat med Falcone flera gånger. Deras största framgång kom när de sprängde en liga som smugglade heroin mellan Sicilien och USA. Fallet blev känt som The Pizza Connection. Falcone uppskattade resorna till USA. The life that he led in Sicily was almost the life of a prisoner. He went from a bulletproof car to a protected office. Instead, when he came to New York, he could go shopping, he could go to restaurants, he could come to our offices, we could go to our homes and meet our families together. And so for him, New York was like freedom. Men Falcones besök i New York var mer än bara nöjesresor. Han hade tagit intryck av USA:s nya tuffa antimaffialagar. Lagar som gjort det möjligt att komma åt bossar som Paul Castellano och att spränga kommissionen. I think it also liberated his thinking and allowed him to sort of see beyond his own sort of realm coming here. So I think he not only enjoyed it, but I think it was very good for his vision of the way that he was going to attack the mafia and the way in which he would work with Italian law enforcement. 1991 tillträdde en ny justitieminister i Rom. Han var fast besluten att krossa maffian och erbjöd Falcone jobb på departementet som chef för den samlade kampanjen mot maffian i Italien. Falcone tog direkt chansen att lämna Palermo och omsätta det han lärt sig i USA på italiensk mark. Hans förslag var radikala. En italiensk variant av FBI skulle etableras. Bekämpningen av den organiserade brottsligheten i hela Italien skulle samordnas centralt av Falcone. Riina, besten från Corleone, kände sig hotad. Några år tidigare hade hans attentat mot Falcone misslyckats. Nu skulle han försöka igen. Den 23 maj 1992 återvände Falcone och hans fru Francesca till Palermo för ett kort besök. Några kilometer från flygplatsen hade Riinas män placerat en 500 kilos bomb i ett avloppsrör som löpte under motorvägen. Männen satt gömda i ett hus ovanför vägen, utrustade med en fjärrkontroll till detonatorn. Den kraftiga explosionen slet sönder vägbanan. Explosionen var så stark att den gav utslag på regionens seismografer. Giovannis syster, Maria Falcone, var hemma när hon hörde nyheten om explosionen. Sono scappata appena mio marito mi ha detto di che si trattava. Ho telefonato
alla polizia, mi hanno detto che l'avevano portata in ospedale. Sono arrivata in ospedale e là mi è venuto incontro il fratello di Francesca per dirmi che Giovanni era morto in quel momento. Beh, questo è il momento più triste per me. Ma era il dolore anche come cittadina italiana, perché perdevamo con Giovanni una grande possibilità di sconfitta finale di Cosa Nostra. Falcone was not only a colleague, I was proud to think of him as a colleague, but a friend. I was enormously saddened, and it was as if part of what we all worked with for had been lost. Rina sägs ha bjudit till fest där man firade Falcones död med champagne. Förutom Falcone dödades också hans fru Francesca och tre livvakter. Vid begravningen i San Domenico-kyrkan i Palermo stod tusentals människor utanför i regnet i flera timmar. Begravningen direkt sändes av italiensk TV. Över hela Italien avbröts de vanliga tv-programmen och parlamentet utlyste en dags landssorg. E mi hanno domandato cosa facce, cosa ho fatto, io ho detto pianto e non so chi mi ha domandato ma come lei giudice ha pianto in quel momento e io ho detto sì, ho pianto, non me ne vergogno affatto. Vreden och upprördheten var stor i Italien. Det skrämde inte Toto Riina. Alla som stod i vägen för honom skulle möta samma öde. I New York började nätet dra ihop sig kring maffiabossen John Gotti. Den här klädbutiken på Manhattan var en gång lokal för kamratföreningen Revenite och centrum för familjen Gambinos kriminella verksamhet. Gotti insisterade på att familjens medlemmar skulle komma dit och offentligt visa honom sin vördnad. FBI hade Revenite under ständig bevakning. De här bilderna är hämtade från FBIs spaningsmaterial. Gotti njöt av sitt kändisskap som gudfader och gjorde inga försök att dölja att han träffade sina kriminella kumpaner. The rest of the family was required to come down there as a command performance to meet with John, discuss business, kiss his rear end, give him money, what have you. So during the course of the week, you might have all 20 caps in the family down there on different nights, plus 80 to 90 to 100 soldiers. All standing out there in broad daylight. And for us, it was a gold mine, just seeing, identifying the entire Gambino family during the course of the week, all in one place. Men det räckte inte med bilder. För att få till stånd en fällande dom behövde FBI få höra Gotti prata om sina brott. Avlyssningen av lokalen hade än så länge inte snappat upp något användbart. Så fick man ett genombrott. En informatör berättade att Gotti alltid höll sina viktigaste möten en trappa upp.
i en lägenhet som ägdes av en änka till en Gambino-medlem. När den gamla damen reste bort bröt sig FBI in i lägenheten och installerade dolda mikrofoner. But a few days later we heard the back door of the social club open up and we heard them walking up the stairs and sure enough we hear the door apartment number 10 open. And they all sit down and they start talking. And after a few minutes, you know, it became obvious that they weren't concerned about microphones because they had a radio on, but they turned it down because it was too noisy. They all talked loud because we found out later John Gotti's deaf in one ear. So the tapes are all loud and clear and tremendous quality. You tell this punk, I meet John Gotti tonight, you sever your mother head off, you sucker. Inspelningarna visade Gottis rätta ansikte som skilde sig helt från det han visade upp för den smickrande allmänheten. Listen, I call your house 5 times yesterday. Now, if you'll disregard my phone calls, I'll blow you and the house up. When John's upset, he starts talking loud and clear, and he forgets about things he should not talk about, like past murders. Gotti greps, och i januari 1992 åtalades han för flera mord och kriminell verksamhet. Det skulle bli hans fjärde rättegång på 6 år. Återigen trollbands New York av John Gotti, och kändisarna strömmade till. In the gallery, it was almost a circus-like atmosphere. Mickey Rourke came in one day. Anthony Quinn came in to watch the trial. They sent in a boxer, Ronaldo Snipes, who glowered at the jury and within half an hour was kicked out. John, listen, I call your house 5 times yesterday. Now, if you'll disregard my phone calls, I'll blow you in the house up. Gotti was his normal cocky self, you know, he's full of bravado. But when you played those tapes, you watch his face, and you knew that's the last thing you wanted to hear was his big mouth. You tell this punk, I meet John Gotti tonight, you sever your mother head off, you sucker. Gotti hade fällt sig själv. Men inspelningarna fick en annan, oväntad följd. Samtidigt med Gotti hade man gripit hans andre man, Sammy Gravano. Dominic Montillo var skolkamrat med Gravano. Senare skulle bägge två bli medlemmar av maffiafamiljen Gambino. Sammy was always a tough kid. He and I went to school together from when we were like in kindergarten. I mean, he killed his brother-in-law. You know, Louis, which was like his childhood friend. I mean, you know, Louis Melito. They grew up together and hung out together. They stole together. They did all of that. He killed Louis. You couldn't trust Sammy. Gotti hade gjort Gravano besviken. En riktig gudfader skulle inte söka publicitet, ansåg Gravano. Han skulle verka i skuggorna som Paul Castellano hade gjort. Gotti var lika respektlös mot alla, inklusive sin andre man, vilket FBI kunde utnyttja. Under ett förhör spelade Bruce Moe upp ett band för Gotti och Gravano. På bandet talar Gotti mycket nedsättande om sin andre man. And so you got Gravano and Gotti sitting side by side at the defense table. And we start playing that tape. And Sammy turns red. He's starting to explode. He's just ready to burst. John Gotti, for the first time, is embarrassed. He's turning white. He just wants to duck under the table. He's so embarrassed because he knows he got caught bad mouth in his consigliere, his underboss, his right-hand man. Gravano blev den sista spiken i Gottis kista. Bruce calls me one day at my desk. He says to me, "You're sitting down?" I said, "Yes, I'm sitting down." He said, "Sammy wants to cooperate." Sammy was brought in the room. He walked over, shook my hand, and said, "I want to go from our government to your government."
Aldrig tidigare hade en så högt uppsatt maffiamedlem bytt sida. Gravanos vittnesmål avgjorde rättegången. Han avslöjade hur han och Gotti hade planerat mordet på maffiabossen Paul Castellano och sen suttit i en bil och sett på när mordet utfördes. Gravano was a fantastic witness and John Gotti acted like someone who knew he was going to be convicted and he was really worried about it. He was ornery, snapping at me, snapping at his lawyers. It was, I enjoyed watching it. I april 1992 fälldes Gotti på 13 punkter, inklusive mord och kriminell verksamhet. Domaren skickade Gotti till USA:s hårdaste fängelse, Marion i Illinois. Straffet var hårt. Livstid utan möjlighet till villkorlig frigivning. Trots inspelningen av Gravanos vittnesmål så hävdar advokaten från de tre första rättegångarna fortfarande Gottis oskuld. If you're asking me do I agree with the label that he was boss of some Gambino group, I say no. To you, I've said no all my life. He said no. I don't say he was an altar boy or a saint. He was one tough cookie. But he said he was not part of any mob. Gotti var oskadliggjord. Men på Sicilien planerade Totorina fler chockerande våldsdåd. I USA hade maffiabossen John Gotti dömts till livstidsfängelse. Men på Sicilien verkade myndigheterna maktlösa mot maffian. Gudfadern Totorina dödade efter behag. Undersökningsdomaren Giovanni Falcone hade mördats. Palermo väntade oroligt på Rinas nästa drag. Undersökningsdomaren Paolo Borsellino hade tagit över efter Falcone. De två hade vuxit upp tillsammans och ägnat sina vuxna liv åt att bekämpa den organiserade brottsligheten. Söndagen den 19 juli 1992, två månader efter mordet på Falcone, kom Borsellino till det här huset för att hälsa på sin åldriga mor, precis som han gjorde varje helg. En kraftig bomb exploderade som dödade Borsellino och fem av hans livvakter. Men detta var droppen. Våldsdådet utlöste en proteststorm mot maffian. Folket i Palermo hade fått nog. After the killing of Paolo Borsellino, the reaction of people, of population in Palermo was enormous. The women, the children, the people reacted just crying, basta, no more, enough is enough. Tusentals människor strömmade ut på Palermos gator i en våg av folklig vrede som aldrig förr hade skådats på Sicilien. Alla kände på sig att maffians nästa mål var Palermos borgmästare Leoluca Orlando som lovat befria staden från maffian. När han framträdde offentligt slog kvinnor och barn en ring runt honom och utmanade maffian att döda dem för att komma åt borgmästaren. De sände clear message. The message was that I was not alone. The message was that the mafia can kill a man. The mafia can kill 10 men, but the mafia cannot kill thousands and thousands of women and children. It was the beginning of the end. Folkets makt hade tvingat maffian till reträtt. Regeringen i Rom skickade tusentals soldater till Sicilien. Den här gången skulle man knäcka maffian.
I januari 1993 kröntes jakten av framgång. Tack vare tips kunde polisen gripa Toto Riina. Förbluffande nog hade Riina bott mitt i Palermo i över 20 år utan att bli upptäckt av polisen. När Riina visades upp offentligt fick Italien nästa chock. Det var den här till synes oförarglige lille farbrorn som bar ansvaret för de brutala morden på Falcone, Borsellino och hundratals andra. Under rättegången försökte Riina framstå som en enkel man som inte visste någonting om maffian. Det var ett försvar som ingen trodde på. Riina dömdes till livstidsfängelse och straffet skulle avtjänas på det italienska fastlandet, långt från Sicilien. Gudfädernas tid verkade slut på båda sidorna av Atlanten. John Gotti dog i cancer i fängelset 2002 efter att ha avtjänat 10 år av sitt straff. Gottis död innebar slutet på en era. Med sitt skryt om att han var bossarnas boss såg han samtidigt till att rättsväsendet inte sparade några krafter för att slutgiltigt krossa maffian. The future is pretty grim for the mob if the FBI and other federal agencies keeps the pressure on to go after these guys. The biggest mistake we can make is declare that the war and the mob is over with, we've won, and go off to do other things. These people are very resilient. 5 years they could regroup, reorganize. They'll never be as effective as what they were 30 years ago, but they still be a viable criminal force. I USA försöker nu maffian följa med tiden. Den är inblandad i internetbedrägerier, telefonsex och börsmygel, men den har inte alls samma makt som förr. Och FBI kommer inte låta ryska eller kinesiska ligor eller någon annan form av brottslighet dominera landet på det sätt som maffian en gång gjorde. Även på Sicilien fortsätter myndigheterna att pressa maffian. Riina sitter i fängelse, men i de här bergen härskar fortfarande maffian. Osynlig, men dödlig. Idag finns det nya ledare. Även de kommer från maffiafästet Corleone. De har vänt Toto Riinas självförgörande taktik i ryggen. De har slutat mörda myndighetspersoner. Likt den gamla tidens ledare föredrar de att verka i skuggorna. Forse vivemmo tutti quanti una vera grande illusione che Cosa Nostra sarebbe stata da noi distrutta con quattro colpi di scacchi, con quattro mosse. I USA är maffian äntligen på tillbakagång. Men på Sicilien håller den på att resa sig från askan med en ny taktik för den nya tiden som ger den makt som är lika orubblig som någonsin tidigare. We'll be right back.